är en speciallösning som vi har satt ihop där du ska kunna knyta olika tillgångar till en viss plats. Det hela bygger på att man utrustar olika typer av tillgångar med en sån här RFID-tagg, en aktiv RFID-tagg. Eller det kan också vara en Bluetooth-tagg. Du känner igen de här från Ela Innovation som vi har i vårt sortiment. Och i den här kapslingen så har vi då en tracker eller gateway som håller koll på de här taggarna. Och när de avlägsnar sig från platsen så kommer de att tala om att det här objektet inte längre finns i närheten. Eller det omvända när objektet kommer till platsen. Jämte den här gateway-tracken så har vi då en RFID-läsare. Och den här RFID-läsaren den har en intern antenn. Men den har också möjlighet att ha en extern antenn. Allt spänningsmatas direkt via ett vanligt vägguttag. Och det här är en IP65-klassad kapsling som då kan monteras utomhus till exempel. De här RFID-taggarna har en bra batterilivslängd och det gör det möjligt att övervaka både små och stora objekt. Det finns då en större variant och det finns andra formfaktorer för att passa på lite mer platta föremål och lite mer diskreta situationer helt enkelt. Så det här kitet tycker jag är helt perfekt för dig som vill ha koll på verktyg i närheten av en viss plats, som vill kunna jobba med olika typer av uthyrningssammanhang där du behöver kunna checka in och checka ut olika typer av tillgångar på en viss plats. Den enheten kan ju monteras mobilt om så skulle önskas. Den drivs på 12 volt, men den här kapslingen och det här utförandet är då avsett för att montera den här på en stationär plats. För mer information om Ela Innovations produkter, de här RFID-taggarna och om den här gatewayen från Lanatronics så besök vår hemsida www.induo.com. Tack för att du lyssnade. Ta hand om dig.